Jag heter Moni Levenhaupt. Jag är för detta modejournalist, numera dräkthistoriker och tecknare. Och jag har väl varit den som har drivit på att den här utställningen om modefoto har blivit av. Modefoto har ju länge varit nästan onämnbart. Men för mig är skillnaden mellan konstfoto och kommersiell foto inte särskilt viktigt. En bra bild är en bra bild, oavsett syftet. Den här utställningen börjar dock redan 20-30-talet med bilder av en fotograf som heter Erik Holmén som var fast anställd på NK. Vi ser här till exempel, det här är 20-talet. Det är en väldigt fin bild, han var fruktansvärt duktig på ljussätta. Och det ser vi på hatten. Sten Didrik Belander var en spännande, något okänd fotograf idag. Han började tidigt utan någon större formell utbildning. Men han var Richard Avedons första svenska assistent och han lärde sig väldigt mycket i Amerika. Och han har tagit en av mina absoluta favoritmodebilder. Och det är den här som kallas Juvelerare Janssons frestelse. Det var en beställningsbild för Veckorevyn som underkände den på en gång och sa att det inte är tillräckligt mycket plagg, vi vill inte ha den. Och nu är den nästan en ikonbild inom svensk modefotografi. Fotograferna själva hade inget problem med att skilja mellan konstfoto och modefoto. Och för dem var den här statusbegreppet obegripligt och onödigt. Och det bevisar kanske att här kring mig så finns det Rune Hassners bilder, det är Georg Odner, det är Hans Hammarskjöld. Alla de tillhörde den väldigt kända 10-gruppen som var, ansågs nog vara Sveriges finaste konstfotografer på den tiden. Men att de gick emellan och gjorde modebilder, det var inget problem för dem. De tyckte det var roligt, fint, bra. Och som Georg Odner, som vi ser, modefotografering lärde mig disciplin. Jag fick vara disciplinerad. Och det var också så att det var på intet vis så att de suddade ut sin egen karaktär som fotografer. Utan för dem var det ju väldigt viktigt att man skulle se att det här är en bild som, modebild som Odner har tagit, som Hassner har tagit, som Hammarskjöld har tagit. En viktig del av bilden var deras integritet också. Och den fick de ha kvar. Och vi kan se på Rune Hassners bilder här borta så var han i Paris 47-48. Gick ut på gatan, marknader, affischer, alltihopa. Samtidigt som Avedon gjorde samma sak när han kom till Paris. Och det var självklart för Rune Hassner att göra det. Han hade ingen ateljé. Det här är fotografen Arne Nilsson som en gång på 50-60-talet in på 70-talet var en stor och välkänd modefotograf. För mig var han oerhört betydelsefull. Det var han som lärde mig mycket. Han är min mentor vad det gäller kunnighet kring modefoto. Men han insåg också att modefoto är färskvara. När han gick bort så fanns det 4 bilder kvar. Han har slängt resten. De här hittade hans Ingegärd när de skulle göra stambyte i huset där de bor. De låg huller om buller i en skogkartong. Så mycket har modebilder varit värda för. Ingenting alltså. Men Arne har lärt mig mycket. Mitt tjat vad det gäller modefoto baserar sig på att jag var faktiskt i 30 år gift med en modefotograf, med Claes Levenhaupt, som är borta sedan många år. Jag lärde mig mycket, vi jobbade ihop, vi gjorde reportage för Femina, för många andra tidningar. Men vi gjorde också mycket kollektionsbilder. Och vi gjorde bilder för Katja of Sweden som de här 3 visar. Och det här är en reportagebild.
Så att jag tyckte att modefoto är som sagt viktigt för att jag har erfarenhet av det. Och däremot, till skillnad mot Arne Nilsson, så är väldigt mycket av Claes bilder kvar. Och finns nu i ett särskilt arkiv, vilket gör mig stolt och glad. Julia Hetta, en av de nya kvinnliga fotografer vi har i Sverige som inte jobbar i Sverige utan egentligen bara internationellt, visar ju hur modefoto, syftet med modefoto har förändrats med tiden. När jag jobbade med Claes, då var det väldigt viktigt att plagget syntes. Man skulle förstå hur plagget såg ut, nästan in i detalj. Idag så ser vi på Julia Hettas bilder att det handlar om ett sätt att leva, att röra sig i plagget, att vara i tiden med just det plagget. Som är, inte fodrar några detaljer utan mer en stämning. Mattias Edvall som vi ser här är något så ovanligt som en herrmodefotograf. Det är inte särskilt lätt att vara. Men Mattias gillar staden, han gillar udda platser och jag tycker om den här bilden för det är vid Blackebergs tunnelbanenedgång. Vilket de flesta fotografer inte hade valt. Och det är en vanlig vardag, en vanlig jäktad ung man, ett vanligt ljus och en väldigt ovanlig bild. Sandra Frey är Boråsflicka. Men bor nog väldigt sällan i Borås idag. Hon är känd över hela världen. Jobbar mycket för japanska tidskrifter. Hög prestigefaktor i det fallet. Hon får väldigt fria händer och hon bygger upp en dramaturgi. I det här fallet, de här bilderna vi ser, så var kravet att det skulle vara Balenciaga-plagg. Men den modellen är ju väldigt spännande och poseringen är väldigt spännande. Och någon berättade att den här flickan i turkos strumpbyxor inklusive klack, att det är den värsta yogaställning man kan vara, befinna sig i. Komma ur den sen också. Jag tycker det är roliga, spännande, annorlunda, nya modebilder. Ja, precis som Sandra Frey och Julia Hetta så har ju Eva-Maria Johansson jobbat mest utomlands och har sin utbildning i Amerika. Framförallt bodde hon nästan 10 år i Milano och jobbade med de stora modehusen, med de stora tidningarna. Och det är prestigenamn och prestigekunder väldigt mycket. Hennes bilder är ganska gåtfulla och spännande på det viset. Man vet inte riktigt vilken tidsålder man befinner sig. Och det är kanske inte meningen heller. Jag tror att hon söker det här lite mystifierande. Det oväntade och ovanliga som modefoto också kan förmedla. Carl Bengtsson gör väldigt stilla bilder och rofyllda bilder. Han jäktar inte. Och det passade honom väldigt bra, samarbetet med Nygårds Anna, designern, modeföretaget. De åkte upp till hennes föräldrahem i Dalarna, hade 12 timmar på sig, massor med plagg. Och han tog ett knäpp med en polaroid. Och därför är de lite bruntonade bilderna. Och det där enda knäppet fick räcka. Men då hade han ju konkreta beviset för att bilden var tagen i sin hand till skillnad mot alla de som jobbade med framkalla och så. Och det här är Nygårds Anna och han gjorde 10 vad vi kallar lookbooks som nu är ganska eftersökta. Så på 50-60-talet så fick man ha, vad en modell sa, ansiktet i väskan. Det fanns inga stylister, fanns inga makeupartister, fanns inga hårfrisörer. Allt det där fick man fixa själv. Så att modellen som var bokad för en modefotografering började hemma med att rulla upp håret på rullar. Knyta in dem i en chalett och sen så ta sin jätteväska som innehöll skor, handskar, strumpor, bijouterier, Carmen Curler som var varma hårrullar och
allt som kunde passa in för en rad olika typer av fotograferingar, aftonkläder eller sportkläder eller någonting. Och det räknade man med att hon hade det helt enkelt. Det var ingen annan chans. Man kunde liksom inte låna ihop alltihopa det där. Idag kom ju modellen på ett helt annat sätt. Ja, helt omakead, helt ofriserad. Allting finns på plats, inlånat eller ja, utfört av andra artister, stylister och så vidare.